Apple TV finns ju tyvärr ännu inte i Sverige, men vi var väldigt sugna på att köpa en sån, så vi beställde en sån från engelska applestore.com och skickade hit den via en sajt som heter borderlinks.com, som egentligen bara är en DHL-station för att skeppa saker vidare. Och det tog några dagar extra, men det funkade. Så nu har vi fått ett paket med 4 stycken såna här små doser i. Som ni ser så är de inte så stora, de här lådorna. Och jag tror inte att själva appetin kommer vara så stor heller. Visst är det smart? Jag har lite papper här. VM är liten förpackning. En sån. Ett stycke Apple TV. Och en svart liten sak. Med... Som känns väldigt mycket som en... Vad ska man säga? Åh! Vad galetter det var. Den känns som en plastbit helt enkelt. Med en skön grej på undersidan. Lite mattare på undersidan. Väldigt blank på sidan. Lite mattare på översidan. Lite ström. Lite HDMI. Lite mikro USB. Lite optiskt ljud. Och lite Ethernet. Men så... Roligare än så var inte den. Den här förpackningen är faktiskt så liten så att fjärkan behöver ligga på sniskan. Man får alltså med den vanliga fjärrkontrollen, eller nästan den vanliga fjärrkontrollen. Den ser lite annorlunda ut än vad man gjorde förut. Tyvärr så är inte den här, går inte den här på radio, utan den går på IR. Där gillar vi boxing mer. Så den här måste man ha framme. Någonstans här är IR-mottagaren, vet inte riktigt vad. Och här är IR. Nu ser vi. Det är ju faktiskt, det här är faktiskt bara en tredjedel av lådan. Resten av tredje lådan hittar man en strömsladd av den här typen om man köper från England. Den är inte så liten. I Sverige kommer den här vara liten. Och sen så får man en liten setup-guide. Men eftersom det här är vanlig bondsladd så kan man hitta en sån här på valfri tillbehörsaffär. Nu kommer vi testa den här några dagar och komma med ett litet utlåtande sen.